De o modern, de rute, de? De cas, du ser? Titta, det är till och med rute, de? Vi behöver 3 glas, 4, kanske 5. Vi måste ha in 10 glas. I 50 år vi har haft de här fönstret. Det är äkta, ingen plast. Men pappa, ska du inte renovera idag heller? Herregud, jag spar 10 000. Minst 10 000 på den här grabben.